allt är en illusion. Och ingenting vi ser är på riktigt. Tänk om alla texterna var tomma ord. Då skulle inte pengar vara viktigt. Vi lever i en dröm, en helt annan värld kan finnas på en plats långt borta. Så tro inte att du vet allt, för vi är små här på jorden. Så ta det lugnt och bara softa. Skivan kommer heta För evigt unga. Och det kändes naturligt att den ska heta det på något sätt. Jag vet inte, det känns jävligt oss. Det är en hyllning till det som vi alla i vårt kompisgäng känner inombords. Att vi är för evigt unga. Trots allt som händer i livet och trots alla med- och motgångar och folk får barn och man flyttar runt och allt. Så har vi ändå samma kärna och alla vi grabbar känner oss för evigt unga inombords. Vi kommer alltid ställa upp för varandra. Och vi är aldrig för gamla för att ha roligt tillsammans. Så vi går fortfarande loss när tillfället ges. Inte som förr, men... Vi brukar säga att vi är för evigt unga. Men jag svär att jag ibland känner mig som flera hundra. Och jag lär mig varje dag. Även om jag aldrig lär mig visa vägen vad jag ska. Efter svar är vad jag kräver och förstår. Ingen kommer ge dig det du vill ha. Det är bara ta för sig hur... De ser alltid något positivt till det negativa. Det är väl deras grej. Som har utmärkt dem, tycker jag. Här har vi växt upp i blandhusen och haft det jävligt kul i alla år ihop liksom, med ett stort barndomsgäng. Men det har inte gått bra för alla liksom. Har det inte gjort. Vissa har gått bort på vägen till exempel. Efter varje gång liksom, som någon har dött har jag börjat skriva någonting. Om den personen, men det har jag aldrig kommit ut. Inte än i alla fall, men... Ja, det kan vara för jobbigt också liksom, att skriva om det, typ. De har ju hittat sitt egna sound, tycker jag. Södra sidans sound, feel good vibe. De får in liksom alla de här djupa grejerna, fast... Och vad ska man säga, lite deppiga grejer, fast de gör det på ett positivt sätt i slutändan. Se sig själv i spegeln. Våga säga vad man har gjort och vad livet har tagit en och våga stå för de saker som, alltså även misstag som man har gjort i livet, men ändå till slut resa sig upp, kolla sig själv i spegeln, rycka sig i kragen och gå vidare typ. Det är det handlar om. Soundet på plattan, det är, jag vet inte hur jag ska riktigt liksom sätta det för fack och sådär, men jag skulle säga det är södra sidan på något sätt. Jag vet inte, jag känner att vi har på något sätt vårt eget sound, måste jag säga ändå. KK from the valley, yeah. Södra sidan.